ta filmer för det. Det har blivit dags. Sponsrade. Det är ingen jävla ställa. Nej, men då har blivit dags. Jag hade ett vad jag trodde aldrig jag skulle få så mycket följare som jag fick. Jag får skylla på Jenny för att vi fick massa följare när jag gjorde en video med henne, men ja, vad fan gör det? Jag vet inte vad mer vi ska säga liksom. Det är vlogg 1 det här. Jag börjar om. Jag sa i min förra video att jag skulle liksom börja om. Så där är vlogg 1 om en ny liksom resa eller det lät jättefult. Men hur som, vi ska köra igång. Vi ska färga våra år lila och där ska ha 5000 likes eller 6000. 6. William säger 6000 likes. Vi ska ha 6000 likes. Vi ska det är inte alltid man har lila hår. Nej, som William säger. Det är inte alltid man har lila hår. Så att ja, vi är redo. Hoppas ni också är det. Den här vloggen, hoppas den blir rolig. Vi har Edvin som kameraman idag så det är nice. Men vi kör lila hår. Let's go. Just det, jo, jag kom på att jag har en giveaway på en Ludse hoodie. Oh, jävlar. Om jag når 25 000 följare på Instagram, det kommer jag väl nå någon gång. Men det är bara att checka min Instagram, länk i beskrivningen, gå in och följ mig så blir det toppen. Men vi kör, lila hår, let's go. Ja, vi skulle vara nere, kolla här. Jag sa till Wille, vi ska inte vara nere. För det första gången kommer jag se en jävla spindeljävel. Som är på honom. Den där är stor alltså. Ja, fy fan. Den där är äcklig. Jag ska checka upp han. Ja, den där, ska vi vara nere? Då får jag mig checka upp han. Ska vi vara nere verkligen? Nej, fy fan heller. Nej, vi går upp, vi rör oss uppåt igen. Jag vågar släcka lampan lite ut. Jag vågar inte vara. Vi kör då. Först ska man blöta av håret så vi får ta och göra det. Tja, heter Ludvig. Kul att du kollar på videon, prenumerera på. Ska vi köra en sån här då? 60 000 följare på 2 dagar så färgar jag håret. 60 000 subs på 2 dagar så kommer videon och äter bajs. Ja, fresh. Det kör vi på. Nej, det kör vi fan inte på, men prenumerera ändå. I slutet av vloggen också så kommer jag donera mina pengar jag fick in på streamen. Det var så här 2300 någonting. Så det var ändå ganska mycket. Jag hade hoppats på mer tyvärr, men that's life. Jag kommer donera mina pengar i den här vloggen också så ni ser att jag är legit. Det är det. För ni sa att jag skulle ta på pengarna själva, det vet inte fan vad ni tänkte med. Men det kommer i slutet av vloggen. Okej då, då är vi färdiga. Nu ska färgen i, så vi... Ja, den var ju här fan. Just det, vi måste sätta på handskarna, det stod det. Det var viktigt att ha. Sådär någonting, då kör vi. I med lila hårfärgen. Då får vi vänta då i 30 minuter, sen ska jag och William föra ur det här, så får vi se hur det blir. Men vi syns snart, 30 minuter. Ja du, vi måste säga någonting till YouTube, vad tror du det kommer bli det här? Rött. Där är kameran. Det är rött. Ja, då får jag väl ha rött då, William då. Det ska ju vara lila alltså. Ja men vi häller i så mycket som möjligt. Det blir snyggt. Ja, vad bra. Farsan tycker att det är snyggt, så det är bra. Nej, Jenny kan inte ringa mig så skit i det. Då får hon väl göra slut med mig då. Jag skulle ringa henne och ge henne en chans att fråga. Fast det blir ändå ingen chans, för vi har ju den färga. Så det blir ingen chans. Då kör vi. Det har gått en halvtimme. William ska skölja ut sitt hår först. Sen kör jag, så att, ja. Och som jag sa, vi ska fan ha 6000 likes för det. För det här är liksom, fy fan. Hej, kom i duschen. Okej då, men nu är det dags. Vi ska donera pengarna som jag fick under min 10 timmars livestream. Och vi fick in ungefär 2300 spänn. 2316 om jag inte minns helt fel. Och jag kommer donera 1200 till varje, så det blir liksom 2400 totalt. Så jag bidrar med typ en hundring själv också. Jag tycker det kan jag lägga faktiskt. Så jag kommer donera 1200 till barncancerfonden, 1200 till diabetesfonden. Så vi bara kör, vi kommer in. Vad filmar du för det?
vi är inne på Diabetesfonden. Och till dem kunde man swisha. Så det står swishnum här. Så att jag tycker ni också ska göra om ni redan inte gjort den. För det är liksom, ni bidrar med en gåva. Så jag ska gå in på swishen, så ska vi köra. Okej då, mottagare. Vad har vi för nummer då? 990 10. Belopp 1200 kronor. Sådär, jag tänker swisha dem nu. Nu får ni inte se koden dock. Mitt hjärta, din gåva är skickad. Svenska Diabetesförbundets FO. Men jag vet inte vad det betyder, men de skickar i alla fall hälften av pengarna till Diabetesförbundet. Så det känns bra. Nu ska vi gå in och skicka till Barncancerfonden också. Då vinner då. Då här får man välja redan klicka i 1200, så klickar vi fortsätt. Sen måste vi skriva e-postadress, då kan vi ta min cellautadress, www.outlook.com. Vänta. Jag tar maila och nej, det behöver vi inte. Din gåva. Okej då. Men det, vi har försökt. Kameran dog för det första. Och sen jag försöker betala och avsluta, det går inte att betala, eller det går inte att, det händer inget. Jag testar, gått in på Internet Explorer, allt. Det funkar inte att skicka pengar till Barncancerfonden. Så att jag tänker swisha 1200 till, eller jag swishar 1201 kronor, så ni inte tror att jag swishar, så att det liksom samma swish som ni tror att jag lurar sig någonting. För det går inte att, Barncancerfonden, det går inte att skicka. Jag försökte gått ut och gått in, men det, jag vet inte, det går inte. Så jag tänker ta och swisha en gång till, detsamma. Så Diabetesfonden får ännu mer pengar. Men jag liksom, här har vi Diabetesfonden en gång, 1200. Så att jag ska göra en gång till. Ny betalning. Samma, vi kör 1201 krona. Så att ni vet att jag inte är lurad liksom. Sådär, då har vi swishat igen. Diabetesförbundet, 1201 krona. Så att, tyvärr, det gick inte att swisha tillbaka fonden. Jag vet inte, jag kan inte göra något det för att jag har donerat i alla fall 2401 kronor nu till Diabetesfonden. Det gick inte. Som ni ser liksom, det händer ingenting när man klickar. Jag vet inte om det är något fel på deras hemsida eller någonting. Men det går inte att donera. Så tyvärr, eller tyvärr. Det var ju, Diabetesfonden fick mer pengar istället. Så att jag, och min lillebror har ju diabetes. Så att jag tycker det är bara bra egentligen. Men hur som helst, hoppas ni diggar den här vloggen. Och ja, lila hår. Det, jag vet inte fan vad jag tycker om det egentligen. Edvin Garvan, han tycker det är roligt. Men glöm inte att checka min FIFA Ludde shop. Nej, inte FIFA Ludde. Glöm inte att checka min shop, Ludse shop. Så L, kan ni få ett coolt L på magen eller på bröst eller vad fan ni vill. Så jag får inte glömma bort att checka mina sociala medier. Prenumerera på kanalen. Och 25k på Instagram, så kommer jag en giveaway på en Ludse tröja. Så det blir fett nice. Men ni får det så bra. Så ses vi i nästa video. Tack. Hej.